Nu ska vi se. Ja! Det är ju många som har frågat kanske hur det går för mig nu när jag är hemma med en bruten fot. Ja, jag gör inte så mycket just nu. Jag är hemma och jag vilar. Och foten ska jag ha i högläge som det heter. Så jag ska ha foten högt. Jag har även opererat foten. Så nu har jag en metallplatta och några skruvar i foten. Jag använder ju förstås kryckor. Så att det går lite långsamt för mig. Men ja, jag är hemma. Jag tar det lugnt. Jag vilar. Och om några veckor så tänker jag vara tillbaka igen. Så tills dess så titta på gamla videor och vi ses.